Jag förstår verkligen utsattheten och förtvivlan hos föräldrar och familjer som befinner sig i en sån här situation. De begreppen som man talar om i det här inslaget, utan att jag kan gå in på enskilda fall, de härrör faktiskt från domar, inte från någonting som regeringen har beslutat när det gäller egenvård och tolkning av grundläggande behov. Men Jan Björklund, du menar också att det här uppdraget som regeringen och Åsa Regnér har gett till Försäkringskassan spelar in nu i många av de här fallen där man drar ner rätten till assistanstimmar? Ja, det är självklart. Jag tycker det är bra att regeringen har tillsatt en utredning för att se över hela assistansreformen. Men lagen är ju över 20 år gammal, så den kan säkert behöva justeras. Och den utredningen skulle vara klar om ett par år och då ha en analys och utredning. Men problemet är att regeringen redan nu, det var ju i december förra året som regeringen gav en instruktion till Försäkringskassan att dra ner, att göra strängare bedömningar och minska antalet timmar jämfört med vad det annars skulle ha blivit. Och det är klart att det innebär att många funktionshindrade kommer att få mindre hjälp. Vi har väl idag ungefär 16 000 personer. Det är ju inte så många totalt sett i Sverige. Men det är 16 000 personer ungefär som har den här typen av hjälp med assistenter. Och drar man undan dem eller minskar ner det kraftigt så blir ju livet mycket torftigare för de här personerna såklart. Ja, men det som Björklund säger här stämmer inte. Vi har inte sagt att Försäkringskassan ska skära ner i personlig assistans. Vi har sagt att Försäkringskassan ska bidra till att bryta utvecklingen när det gäller timmar. Man ska öka kontrollen, men också att man ska se till att rätt personer får rätt insatser. Men också därför att vi vet enligt 5-6 tunga rapporter att medel också används till fel saker. Jag tycker att de här medlen ska användas till barn och andra med stora behov, som lagen sa. Men ni har ju gett ett uppdrag till Försäkringskassan att bidra till att antalet timmar minskar. Kunde du inte inse att det kunde leda till sådana här effekter då? Men Försäkringskassan är en myndighet och myndighetsutövar och de ska följa lagen. Men vi vet att det finns en utveckling av de här timmarna som inte motsvaras av att man får mer personlig assistans. Man använder pengarna till reklam och sponsring och annat hos oseriösa aktörer. Och det tycker jag inte är bra. Finns det oseriösa aktörer så ska de bort. Och fusk ska bekämpas. Och jag tänker att det kan säkert finnas fusk här i de här systemen. Det gör det i nästan alla bidragssystem. Och då ska ju fuskarna klämmas åt och bestraffas. Men lilla barnet Selma här tror inte jag är en fuskare. På vilket sätt kommer du åt fusket med det här? Jag kan inte bedöma det här fallet och jag tycker som jag sa att barn och vuxna som behöver personlig assistans ska få det i lagens mening. Men just för att vi ska kunna säkerställa att den här reformen långsiktigt finns kvar och att skattebetalarnas pengar används till det som det var tänkt, så måste Försäkringskassan skärpa kontrollen av att det blir just så. Och det är det som de gör. Men det finns också de här domarna som får en del effekter som många diskuterar och därför har jag bett att se över dem. Jag får en sån översyn om en månad. Jan Björklund, vad är det du kräver av ministern idag? Jag tycker det är bra att man utreder och tittar på hur ska reformen utvecklas och titta effekterna av domarna. Det har jag inga invändningar emot. Men problemet är ju att regeringen har redan gett ordern till Försäkringskassan att börja spara. Och det har man ju då gjort innan svaren har kommit från den här utredningen. Varför ställer ni frågan om ni inte inväntar svaren utan istället ger direktivet direkt? Så jag menar att ni bör dra tillbaka det här direktivet till Försäkringskassan att redan nu börja göra stora neddragningar i assistansreformen. Vi vet redan genom ett antal rapporter som jag sa från Skatteverket, från Brå, från Inspektionen för socialförsäkringar och från två statliga utredningar som verkligen bara tittade på kostnader som tillsattes under din tid i regeringen därför att ni också kände till att en hel del timmar går till annat än det var tänkt. Vi är inte ute efter att barn med stora behov inte längre ska få personlig assistans. Jag tror inte heller att ni är ute efter det, men effekten av det ni gör blir nu det. Och det är därför att ni gör det här på ett sätt så att ni säger det finns överutnyttjande, det finns fusk. Ja, det är fullt tänkbart att det är så på sina håll. Det är bara det att istället för att straffa fuskarna så straffar ni alla. Är du beredd att riva upp det här uppdraget och förändra det? Man lägger ju regleringsbrev varje år. För mig är två utgångspunkter väldigt viktiga. Det ena är att de som har rätt i lagens mening till personlig assistans ska få det och vi har inte ändrat lagen eller på något annat sätt skurit ner eller förändrat. Men jag är också oerhört mån om att välfärdsmedel går just till välfärd och det är mitt ansvar om jag har kunskap om att det går till andra saker att jag ser till att man har kontroll över det och det kommer jag fortsätta med.